Jag tänker på han, jag tror att det är Marcus. Han som hade en V8 i bröstet. Jag minns när hon sa, nu får du skylla dig själv, nu blir det 7-9. Han sa att den klassen är mongo. Sen såg vi något försvinna i Marcus. Men vi andra hade ingen plats för någon som låter. Marcus var grät och grät, och vi blev vilka som helst. Och klockorna slog mellan tungar och tegel, och vi satt där och åt våra järpar och blev vilka som helst. Ensamma, tysta, undrande, vilka som helst. Jag hade bara en sak i vågen. Jag var kär i din adress och ditt nummer. Jag var kär i dina krämer och t-shirts. Jag älskade stjärnorna som glittrade på himlen över tallarna. Att vi var två personer, inte vilka som helst. Att de känslorna fanns, och det kräver att de känns hela tiden, vem som helst. Ge mig någonting mot rastlösheten, vad som helst. Och jag kommer från en tall och en åker. Jag doftar som ett hygge i skogen. En gång hade jag ojämna tänder och en dagdröm. Vi satt en kväll på Stora hotellet när Lasse Winnerbäck kom in genom dörren.